Ja, för då hastar vi vidare här, för då är det öppet forum. De här kortare presentationerna med case studies från museivärlden. Och då vill jag hälsa John Worley och Hanna Strelau. Och John, du är antikvarie vid Gustav Janum i Uppsala. Och yes. Hanna, du är student vid Uppsala universitet och har gjort praktik där. Okej, thanks. Och ni ska tala om inventering, katalogisering och digitalisering på Gustav Janum. Hello, John heter jag. Som hon sa, antikvarie. Jag jobbar i Föremålsarkiv. Och idag vill vi gärna diskutera två saker. Två program som pågår på, i Föremålsarkivet. Och det gäller först gäller en praktikprogram för studenterna. Gustav Janum arbetar med utvalda institutioner för att idéerna ger studenterna ett plats dit de kan gå och arbeta praktiskt med samlingarna. Institutionen själv väljer ut duktiga studenter som visar intresse i det. Och de utvalda studenter skickar in en ansökan till oss och det är frågan om 5-10 veckors praktikperiod. De praktikanter som vill jobba med mig och har bakgrund i arkeologi och kan både engelska och svenska. De hjälper mig att inventera, digitalisera, katalogisera en samling, en ganska oerhört spännande samling. Ett gravfält i Uppland i Gamla Uppsala socken som kallas för Valsgärde. Right? Och Valsgärde består av, thank you. Valsgärde består av 15 ganska rika oplundrade båtgraver, 15 något mindre välutrustade kammargraver och 62 brandgraver. Själva båtgravarna, de innehåller ungefär 17 000 fint. Själva gravfältet, hela gravfältet, ungefär 25 000 fint. Mindre än halten av båtarna har blivit, av båtgravarna har blivit publicerad. 1, 2 och 4 var publicerat på artikelform. Och sen i engelska i en bok med andra artiklar. Och 6, 7 och 8 har publicerats i bokform, men det var ju gammal tyska och det, no offense, it's kind of hard to get through. Nu för tiden. I alla fall, vi började själv inventering. Efter vi hade flyttat, vi flyttat vårt föremålsarkiv från en plats till en annan, och det är en helt annan historia. Men efter det började vi i februari 2016 började vi med en ganska omfattande inventering av hela Valsgärde, började bokgrav 1 och gick vidare. Det var ju, än så länge har vi gjort 12 700 poster och vi började med att använda en in-house FileMaker-databas. Och här var det frågan om en ompackning av material först och främst efter flytten och en inventering. Vad har vi på hyllorna? Vad finns på finlistor? Typ. Väldigt elementärt. Vi uppdaterade och skapade FileMaker-posts och vi använde alla möjliga. Det är en insamling av information från finlistor och kartor och ritningar de har. Väldigt stora, väldigt roliga kartor som gjort av arkeologer på 50-talet. Det var väldigt snyggt. När vi kom till det här var för båtgrav 1-12. När vi kom till båtgrav 13 nådde vi en ganska viktig vändpunkt, för då började vi använda en ny databas. Det var ju en databas som ni kanske hört om. Det utvecklas av Carolina Rediviva, Uppsala universitetsbiblioteket, och det kallas för Alvin. Det är en online-databas och det är då vi började digitalisera på riktigt. Så. Ja, när jag började praktiken på Gustav Janums historiska samlingar, då var arbetet med båtgrav 13 redan på gång, respektive inventeringen av järnföremålen. Och det handlade till exempel om spiraler, spikar, och pilspetsar, men det största antalet utgjorde båtnitarna.
I början gällde det att kontrollera vilka lådor med vilka fynd som finns på hyllorna och jämföra dem med dokumentationen i fyndlistan som sammanställdes under 1950-talet. På nästa steget packade vi de nysorterade artefakterna för permanent förvaring i nya fyndaskar med ett föremål i varje. Och det innehöll avlägsnandet av gamla metalletiketter vars trånga järntråd förorsakade skador på niten. Det ser man på mitten här. På grund av det faktum att det här materialet både förvarades och flyttades i flera decennier uppstod problem med dokumentationen regelbundet. Ett vanligt tillstånd som vi var tvungna att ta hand om var till exempel det att flera nitar var blandade i en ask. Det ser man här på vänster sidan i den övre bilden. Samtidigt förvirrade lösa etiketter och felnummerordningen. Därför var det viktigt att använda tilläggsinformation för den nya grundliga dokumentationen och beskrivningen av nitarna. Snart efter det utarbetade vi nya poster för var och ett föremål i Alvin-databasen. Det innehöll detaljerade beskrivningar av nitarna, deras skick och materialet de bestod av. Med skarpa ögon var det ibland möjligt att upptäcka trärester som satt fast på föremålet. Och därför tog vi även tid att titta närmare på vissa artefakter under mikroskopet när vi misstänkte eventuella organiska rester som fastnat på objektet. Så där borta på höger sidan har vi en sån mikroskopbild från den där pilspetsen. Det var viktigt att notera detta, om det fanns såna organiska rester. Men det var också mycket viktigt att bara skriva beskrivande och inte förklarande, alltså att inte försöka tolka något, utan bara beskriva objektet. I samband med detta tog vi nya foton av varje nit. Och här igen var det särskilt nödvändigt att vara uppmärksam på detaljer för att identifiera möjliga olika material som borde här sticka ut i close-ups på bilden som man ser på höger sidan. En överblicksbild och en bild, en close-up om det behövs, om det finns något spännande på föremålet som till exempel trärester som sagt. Och dessutom kontrollerade vi varje foto på en stor skärm och bearbetade dem med Photoshop för att skapa ett standardutseende. I ett sista steg sammanställdes all insamlad information med bilderna i databasen för att komplettera posterna och sen såg det ut som så här som på höger sidan. Ja, när vi är färdigt med en grav, i det här fallet blir det grav 13. Och när jag har kollat på precis enda ord på alla Alvin-poster och när institutionen för arkeologi har publicerat graven, då får vi publicera databas, då kommer vi att publicera databasuppgifterna online. Allting för graven kommer att vara inskannat och TIFF eller PDF-form. Allting också. Och idén är att det kommer äntligen att vara tillgängligt för allmänheten och inte bara forskare och studenter. Det kommer att öppna för debatten om själva graverna och det kommer att underlätta vidare publikationer och utan tvekan fylla min inbox med miljontals frågor. Men ja, och för studenter tycker jag det är väldigt viktigt. De får antikvariska erfarenheter, de här små labels kan man skriva ordentligt, legible, säger jag hela tiden till dem. Och tänk på att folk ska läsa det här om 100 år. Ja, de får veta vad som händer med grejen efter de har grävt upp dem. Så.
Ja, för mig personligt var det första gången att jobba på ett arkiv. Och jag lärde mig om korrekt lagring av arkeologiskt och museologiskt material, såväl som alla steg i digitaliseringsprocessen. Och ja, det finns särskilda regler som jag aldrig kommer att glömma, och det är framförallt beskriva, inte tolka, som sagt, och uppmärksamhet på detaljer. Det är, ja, alltså angående beskrivningarna och fotografering av artefakter. I synnerhet gillade jag det faktum att vi fick ta tid att göra forskning om specifika föremål vars ursprung och fyndnummer var oklart, eller bara för att ta reda på var de ursprungligen var belägna i bordgraven. Jag tyckte att det gav en bredare förståelse för vad vi faktiskt gjorde och en bättre överblick över det hela. Efter praktiken förstod jag hur viktigt antikvariens arbete är både för forskningen och underhållet av kulturarvet. Och jag var imponerad av den stora ansträngningen att organisera både fysisk och digital. Ja, och på slutet kan jag säga att särskilt som arkeologistudent som jag är, var det intressant att se vad som händer med artefakterna efter det arkeologiska arbetet är gjort. Utan studenter skulle inte det här gravfältet vara publicerat i 100 år. Alltså, utan studenter skulle jag aldrig kunna göra mitt eget jobb. Och sen hinna med att digitalisera, katalogisera. Ja, det är bara valsgärde, det är inte räknat med alla andra gravfält och platser och saker som vi har. Så utan studenter skulle det vara omöjligt. Så jag tycker ni ska ge dem en chans om ni har lust. Okej, om Uppsalaområdet. Så, det var det vi hade, tror jag. Tack. Ja, det är såklart vi ska ge studenterna en chans. Och jag förstår här, Hanna, att du verkligen tyckte... Det här med att komma från akademiska studier och sen sätta sig ner och jobba konkret. Ja, precis. Alltså, jag har ju jobbat mycket praktiskt förut, men bara på utgrävningar. Ja, ja. Inte på ett arkiv, alltså aldrig förut. Ja. Det brukar så det låter. Ja. Men vad har ni lärt er av studenterna då, John? Jag lär mig från studenter med varenda en. Ja. Jag har haft ungefär 90 i min tid som på museum Gustav Janum, och just på föremålsarkiv har jag haft ungefär 30-35 något sånt. Och varje enda en har jag lärt mig någonting om. Och det roligaste är de kommer tillbaka. Hon skriver sin magisteruppsats om vändeltiden, om djur. Vi har en annan student som kom tillbaka, en östilogistudent som studerar just människokroppar. En annan som kom tillbaka och skriver om hundar i graven. En annan som kommer tillbaka, jag precis ordnat det med John Ljungqvist i henne. Hon kommer tillbaka och arbetar med fåglar. Om det är nästa student vi söker efter, det är en östilog som kan någonting om fisk. Okej. Okay. Så nej, ni räknas inte, ni är inte studenter. Nej, men här känner vi studenter. Har vi några frågor till John och Hanna? Nu är de lite fikasugna, tror jag. Mm. Det är kafferast har de upptäckt nu i programmet. Här har vi en fråga. Jag heter Kristina och jobbar i Skellefteå. Och jag undrar bara hur ni valde databas. Var det liksom naturligt i och med att ni tittade? Nu skrattar han. Ja, jag behöver inte ställa mer frågor. With a gun to our head, actually. We had no choice. Vi hade ingen val. Chefen sa, jaha, nu ska Uppsala universitet ha den här databasen. Och det var lite problematiskt. För att som jag sa, det var lite round peg, square hole. För att det var en databas som byggts upp av en bibliotek för böcker. Jag jobbar inte med böcker. Båtnitter gjorde hon. Ungefär 600 av dem faktiskt. Hon drömde om båtnitter. Grejen är... vi måste få den här databasen att funka för artefakter. Och det är min kollega Ludmilla Werkström och jag. Hon håller på med klassisk arkeologisk samling, antikens kultur och samhällsliv. Och vi håller på att försöka hjälpa Karolina Rediviva och programmarna. Gör om Alvin på sätt och vis. Och small adjustments also, small steps. För att så gör det möjligt för
arkeologiskt för dem att komma in i det. Jag tror att den har ju otroligt mycket potential som en databas som antikvarier skulle kunna använda för sitt arbete och för publicering online, tillgänglighet. Problem står kommer upp när det är frågan om en forskningsdatabas, för då vill man gärna ha mycket mer information på varsin post. Men där utvecklar vi möjligheten att ha symbiotic databases. Kan det vara forskningsdatabas som när man uppdateras det, om man har fält i Alvin-databasen, uppdateras de automatiskt. Så det är nog komplicerat. Men that's still in the works. We're working on that. Okej, tack för det. Vi har en fråga till, men hinner vi det? I'll be short, I promise. Ja. Det är alltid bättre med mikrofon. Vi har ju film här. Ja, jag tar det på svenska. Men jag undrar, i och med att man har haft så många studenter som jobbat med projektet, om man har utarbetat ett dokument som är en sorts introduktion och arbetsrutiner, beskrivning av arbetsrutiner och sådär, så att man har en standard sätt att alla praktikanter kan jobba med. Har ni gjort det, eller du har, John, du har jobbat direkt varje gång, börjat från början? There you go. Okay, that's what you're doing. Okay. No pun intended, but I'm a very hands-on kind of person. I work with the students. I thoroughly enjoy, don't listen to this, get big head. Oh. I thoroughly enjoy working with the students, I really do. And everyone that comes in, it's just like I said before, I've learned something from everyone that's come. And so hopefully they get something out of it from me. And when I do work with them, the first half day, that's all this is security issues, what's to be expected from them. We work out every student that comes to me and talks to me. I ask them, my first question is, what are you going to do for your paper later on? Because if they're going to spend 10 weeks at the archive, I'd like them to be able to be 10 weeks that they could use later on, if it's at all possible. You know, like in her case with the Vendel paper. So the first half day is just exactly that. It's standard routines, what's going on, what can you do, what can't you do, what's expected, what's not expected, this kinds of things. Men sen efter det, alltså det var ju alltid så att det finns så många studenter att det inte behövs. Alltså det finns en student som redan har jobbat där under, yeah, alltså i flera veckor. Sen kommer en ny student, men första studenten vet ju redan hur allt funkar, så att det är de äldre studenterna som lär de yngre hur det funkar. Så funkade det. Strålande, hörrni. Tusen tack. Då har vi 25 minuters kafferast.